Tyvärr, ja. Så händer det. Ganska omedvetet blir det väl ändå, men det händer. Nej, att inte. Tvärtom, jag får ju plocka upp skräp framför min byggnad här borta. Man uppskattar att det finns ungefär 150 miljoner ton plast i haven idag och att det tillförs ungefär 5-13 miljoner plast årligen. 80% av skräpet som vi hittar i havet bedöms komma ifrån land och 60% består av plast. Alla kanske inte är medvetna om att det som man kastar på marken har en stor risk att det hamnar i havet. Det kan ju bara vara ett sånt enkelt exempel som att en papperskorg ute på stan är lite för full. Så att plasten lägger sig på toppen och blåser iväg från papperskorgen och sen blåser ner i en flod som rinner genom staden. Och genom floden så kommer plasten ut till havet sen. När man pratar om konsekvenser för människan så är det oftast föda vi pratar om. Och då är det fisk eller musslor till exempel som har tagit upp mikroplast ur vattnet. Och de här små bitarna av plast kan dels i sig själv innehålla farliga ämnen som kommer då in i organismerna, eller så kan de fungera som vektorer för andra farliga ämnen, till exempel organiska miljögifter. Plastic är ett EU-projekt som handlar om att helt enkelt minska det här inflödet av plast från stad till hav. Och i det här fallet så handlar det om Östersjön. Vägledningen som tas fram i Plastic, det blir ett dokument som syftar till att olika förvaltningar inom kommunen ska samarbeta kring de här frågorna. Projektet Plastic har gjort mätningar i Maren i Södertälje. Och där ser vi att det som vi hittar mest utav är fimpar. Men vi hittar också väldigt mycket godispapper och andra typer utav konsumentrelaterad plast. Men varför inte ha papperspåset i varorna? Och varför ska vi belasta in allting som matvaror? Om det kostar mer för plastpåsar, det skulle jag tror hjälpa ännu mer. Mer informationskampanjer tycker jag. Och så borde finnas större böt för människor som kastar bort saker på gatorna. Kanske högre regeringsinsatsning mot andra regeringar som inte städar upp sina hav, för att det är samma hav som vi alla delar. Man ska komma ihåg att mycket av skräpet är ju förpackningsmaterial. Och det ska ju källsorteras till materialåtervinning. Och det gäller det att det finns infrastruktur för det i stadsmiljön. Projektet Plastic har ju en förhoppning om att vägledningen ska kunna användas av alla kustkommuner runt Östersjön. Att förhindra nedskräpning så måste man göra det lätt för människor att göra rätt.